Vi ska förenkla uttryck. Vi har x plus y är lika med a och x minus y är lika med b. Så vi ska skriva ett uttryck för a minus b och förenkla. Ja, a minus b. Istället för a då skriver vi x plus y. Nej, jag skriver neråt förresten. Det är enklast så. A det är x plus y minus b det var x minus y. Och här måste vi sätta parentes. Eftersom det ska ha minus hela uttrycket. X plus y minus, nu kan vi ta bort parentesen men då måste vi byta tecken. X minus x, de tar ut varann. Y plus y, det blir 2y. Så nu har vi förenklat uttrycket och fått att a minus b, det är lika med 2y.